I den här uppgiften så har jag en parentes upphöjt till 2 som ska vara lika med 4. Jag vet att när x är lika med 1 så har jag en lösning till det här och beräkna a. Och då är det så här att den här så kan jag lösa på lite olika sätt. Men om x lika med 1 är en lösning, då kan jag ersätta x:et med en etta. Så då får jag 1 minus a i kvadrat är lika med 4. Sådär. Sen så vet jag också så här, om 1 minus a inom parentes är lika med 4, måste 1 minus a antingen vara plus 2, eftersom att det där i kvadrat ska bli 4 och 2 i kvadrat är 4, så då måste det som finns i parentesen vara antingen 2 eller 1 minus a vara detsamma som minus 2. Därför minus 2 i kvadrat är också 4. Så här har jag då 2 stycken alternativ. Då tittar jag på 1. 1 minus a är lika med 2. Jag tar och adderar a på båda sidor. Så får jag att 1 är lika med 2 plus a. Sen subtraherar jag 2 på båda sidor. Så då får jag att minus 1 är lika med a. Så där har jag mitt ena a-värde. Sen så kan jag använda mig av det andra och säger det att 1 minus a skulle vara minus 2. Adderar a på båda sidor så får jag att 1 är lika med minus 2 plus a. Sedan så lägger jag på 2 på båda sidor så får jag 3 är lika med a. Så jag har nu fått 2 stycken alternativa a-värden som ger en lösning om x är lika med 1 som är 4. Så svar a är antingen 3 eller a är minus 1. Så där är a-värden.